efter att ha satsat på Formel 1-motorer i början på 1980-talet bytte BMWs dotterbolag Motorsport Focus. Nu var det standardvagnsracing som gällde. Och för det behövdes en bil att klassa in. 1987 levererades de första M3-orna och karriären på racerbanorna och faktiskt också rallyvägarna inleddes. Här ser vi den hårigaste versionen av M3 där den hör hemma, på Nürburgrings nordslinga. Sport Evolution hade en 2,5 liter stor fyrcylindrig motor med 16 ventiler och 238 hästkrafter. Det är lätt att tro att karossen på M3 bara hade utsvällda skärmar, men det är mycket mer som skiljer den från den vanliga 3-serien. Bland annat hade M3 en högre baklucka med en stor vinge och en bredare, mer lutande C-stolpe. Att en bil som kom till för racing också gjordes i en öppen version kan tyckas märkligt. Men M3 Cabriolet handbyggdes i 765 exemplar. Den hade en elstyrd sufflett och saknade den stora vingen på bakluckan. Med M3 tog BMW hem en hel rad med segrar, som den första titeln i World Touring Car Championship och 2 titlar i European Touring Car Championship och 2 DTM-titlar. Kanske blev M3 den mest framgångsrika standardvagnsbilen någonsin. I juli 1991 tackade M3 av generationen E30 för sig. Totalt tillverkades 17 970 exemplar.